Lars säger det efter att ha avgjort den här matchen där det var Brynäs för hela slanten de första 10 minuterna. Det var 10-0 i skottstatistiken, det var 2-0 på tavlan efter att Robert Kosall gjorde första målet och Joel Kjellman det andra. Här hade Frölunda fortfarande inte haft ett enda skott på mål. Sen fick de chansen i spel 5-3, och vi hörde Jakob Blomqvist var inne på det. Lite för mycket utvisningar kanske, för där kliver Joel Lundqvist fram och gör 2-1 målet. Sen är det Patrik Karlsson som gör 2-2 på det där viset. Krigarmål från Patrik Karlsson i en rejält sväng i första period. Andra perioden den var mållös innan vi klev in i den tredje. Den Österbö hittar fram till Patrik Karlsson som gör sitt andra mål för kvällen. Och därmed hade Frölunda vänt 2-0 underläge till ledning 3-2. En ledning som stod sig ganska länge innan Frölunda med drygt en minut kvar att spela kan kvittera när Joel Kjellman gör sitt andra mål för kvällen. Skottet från Jesper Bokvist, styrningen Joel Kjellman. Och det där 3-3 målet tog ju då matchen till förlängning där Jesper Bokvist har det här jätteläget att skjuta bonuspoängen till hemmalaget, men Johan Mattsson klarar i Frölunda målet och istället spelvändningen då där Ryan Lash kliver in. Och det är ett kliniskt härligt avslut från Ryan Lash upp i krysset ovanför axeln på David Rautio när storstjärnan avgör för Frölunda. Det här är statistiken som är med oss. Ni ser att det är jämnt på samtliga håll. Det var ju också jämnt målmässigt och sett över hela matchen. En jämn match mellan de två lagen. Även om det var väldigt dominans i början och Brynäs så planade ju ut och blev en tajt härlig match. Vi tittar väl till hur det har gått i övriga. Thanks. It was I think that was an important win for us to start the season on the road. Really good energy we had all night, so it was exciting. Yeah, what do you say about the game in total? I don't think we were ready. The first 10 minutes obviously it showed. We made an adjustment there. I thought the last 10 minutes of the first period we really came on and we pushed forward the rest of the game. I thought we were really good. I think we got a little unlucky tonight actually with the goals they got. They're bouncing off their butts and heads and stuff. So it was unfortunate for us, but I think we played well and we battled through that adversity. But the first 10 minutes, what's the reason behind that? I don't know. I mean, it's their home premiere. I mean, they're ready to fly, and it's up to us to get ready, and we weren't tonight, but we can look at a lot of positives because I like how the way we battled back.